Den här söndagen, Paul Lenius heter jag och pastor här i församlingen. Och idag så kommer ni få höra Alfred predika. Vi är glada för att pastorerna börjar komma tillbaka här nu efter sjukdomar. Så ni kommer höra Alfred, Gabbe här med team, kommer leda oss i tillbedjan. Och i avslutningen av gudstjänsten så kommer vi fira nattvard tillsammans. Så jag vill uppmuntra dig redan nu, om du inte har förberett så får du gärna plocka fram någon druvjuice, nattvardsvin, kanske du inte har hemma, men något bröd. Och så tar vi och firar nattvard tillsammans i slutet av gudstjänsten. Och så vill jag uppmuntra dig att den här söndagen verkligen fira. Fira att Jesus är uppstånden från de döda. Delta. Inta ditt hem med tillbedjan och känn dig fri även där hemma att vara med. Och för det tredje, ta emot det som Gud vill ge, det som Gud vill säga. Den här söndagen så vill han göra någonting i ditt hem och i ditt hjärta. Låt oss be. Tack Fader för den här söndagen. Tack Gud för att vi på det här sättet fortsätter och firar gudstjänst. Tillber ditt namn. Kommer tillbaka till vem du är och vad du har gjort. Vi bjuder in dig nu. Lägg den här gudstjänsten i dina händer. I Jesu namn. Amen. Nu tillber vi tillsammans. Varsågoda. Vid dagens början när solen stiger ger jag min sång till dig, min Gud. Vad än som ej sker och vad än som ligger framför, låt sången ljuda stark vid dagens slut. Så vill lova dig, lova Herren min själ.
slutet nalkas för mig en gång, då stiger tillber dig sonen och vi tillber dig helig ande. Så tacksam att vi får vara en del av den gudomliga gemenskapen, den gudomliga kärleken. Tackar dig för att vi får fira gudstjänst, tillber dig, allting skapar. Jag ska ta en liten stund om be. För idag har vi också glädjen, nämligen att tolka den här gudstjänsten till farsi. Och vi ska be för det Gud gör bland iranier. Det pågår en väldig väckelse. Många som blir troende, Jesus troende just nu. Och vi har möjligheten att tolka den här gudstjänsten. Så om du känner någon eller om du själv skulle vilja fira den här gudstjänsten och ta del på farsi, så kan du gå in på Facebook. Där finns det en grupp som heter CKS Farsi. Du kan söka medlemskap där och då får du del i gudstjänsten tolkad till farsi. Men, och vi som är här nu ska be för det som Gud gör bland våra vänner i vårt land, men också nere i de här länderna som talar farsi. Vi ska också be för Uganda, speciellt idag. Jag fick en rapport från Wilberforce, våran pastor där nere, att förutom corona och effekterna av det med svält, så har landet drabbats av gräshoppor. Det har härjat ner i Östafrika, i Somalien och i Sudan och så vidare. Men de har dragit in i Uganda och det är den typen av gräshoppor som fullständigt skövlar det den drar fram. För det tredje så har också en tornado slagit ner i norra Uganda, och det har de typ aldrig haft. Så landet är väldigt, väldigt hårt ansatt. Så kan ni följa, vara med mig i Jesu namn och be för våra vänner på de här platsen. Vi tackar dig Gud för att du mitt i de värsta stormarna är fridsförste och Gud allsmäktig. Vi ber nu för våra vänner i Uganda. Vi tackar dig för att du är närvarande. Tack att din goda hand är med det folket som du har varit genom svåra tider för. Och vi ber nu att du ska stiga in. Låt kyrkan också få vara ditt redskap i den här tiden. Låt bönen få resa sig. Låt arbetarna få resa sig för det goda för Uganda. Vi ber för Butabika specifikt, att du skulle genom vår kyrka där nere och ditt folk där också få vara närvarande mitt i det svåra som sker. Så ber vi också för alla farsitalande vänner som vi får möjlighet att betjäna idag och vara en del av den gemenskapen. Tack Gud för vad du gör i Iran och utanför Iran. Tack Gud för vad du gör ibland är folket. Och vi ber att du fortsätter, vi ber att du beskyddar och bevarar den rörelsen och att vi ska få vara en del av det också. Tack Gud för varje iranier och en afghan som är i den här församlingen. Vi välsignar er, vi tackar Gud för er. Vi är så glada att få dela gemenskapen med er. I Jesu namn ber vi till en allsmäktig Gud. Amen. Amen. Nu ska vi fortsätta att tillbe, mina vänner. Det finns ju en gudstjänst för er barn också. Är du ny och har kommit in i den här gudstjänsten, så vill jag uppmuntra dig också att hjälpa dina barn att fira gudstjänst. Det finns en på vår YouTube-kanal där du kan hjälpa dina barn att ta del av ett spännande program för barnen. Och den här veckan så har vi också bön.
Vi fortsätter att be tillsammans på måndagar klockan 12. Då har jag en Facebook-bön som dels går live men ligger kvar och uppmuntrar dig att be i ditt arbetsliv. På tisdag kväll klockan 18 så har vi bön här i kyrkan som livesänds också på vår YouTube-kanal. Så vi fortsätter att be och söker Gud i den här tiden, det bästa vi kan göra. Nu får du också möjlighet att ge in i det som sker här via Swish eller bankgiro. Och vi är så tacksamma att vi får fortsätta att stå tillsammans och bära det här huset och det Gud gör i sitt i kyrkan. Jag vill uppmuntra dig att ge och vara generös, inte bara här men i ditt liv. Gud är generös, vi vill följa honom också i det. Låt oss be och sen får vi tillbe innan Alfred predikar. Fader i himmelen, vi tackar dig för allt. Guldet och silvret är ditt. Och vi har fått så mycket till lån så vi vill inte ha händer som klamrar fast vid den här världens skatter. Utan vi tackar dig för att vi får nåden att ge och välsigna och distribuera dina välsignelser. Både här i Sverige och utöver vår värld där vi finns närvarande. Tack Gud för att du är en god Gud som välsignar varje glad givare den här söndagen. I Jesu namn. Amen. Nu så tillber vi med Gabriel och gänget. Sen så får du Alfred som predikar. Gud välsigna dig. Ska aldrig tystna.
Vår sång om din nåd och din godhet ska aldrig tystna. Vi står fast på dina löften, Gud. Vi står fast på dina löften, Gud. Vår sång ska aldrig tystna. Vår tillbedjan ska aldrig dö. Jag väntar här på Herrens son. Jag väntar här.
för att du är en Gud som ger och som återger. Vi tackar dig för att du är en generös Gud. Du är en generös Herre som ger av din nåd ny varje dag. Och denna dagen och i våra liv så vill vi ge tillbaka det som du har gett oss. Du har gett oss livet, Herre, så vi ger dig tillbaka våra liv. Vi ger dig vår sång, vi ger dig vår tillbedjan, vi ger dig vår ära. För vi vet att du är värdig och vi vet att du har friköpt mig nu och för evig tid. Så vad har jag att hålla tillbaka från dig nu? Vad har jag att hålla tillbaka från dig? Välkommen hit, Gud. Låt det få bli min bön idag att du är välkommen, Gud, in i mitt liv, in i min situation. Och helig, det finns ingen som du. Du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll mig med ditt hjärta. Led mig vidare att älska andra. Helig, det finns ingen som du. Du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll mig med ditt hjärta. Led mig vidare att älska andra. För dig vi sjunger, du är vår sång. Det är dig vi beundrar, du är vår kung. Hör våra andetag, alla hjärtats slag. Det är för dig. Jesus är namnet högt över andra. Jesus är namnet högt över andra namn.
Jesus den enda som har en frälsarfam. Hör våra andetag, alla hjärtens slag. Det är för dig, det är för dig, för du är helig, helig. Det finns ingen som du, du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll mig med ditt hjärta. Led mig vidare att älska andra. Tillit till att du står helt.
finns ingen som du. Du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll mig med ditt hjärta, led mig. Visa dig mer och mer helig. Det finns ingen som du. Du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är. Du är helig. Du är helig. Du är helig. Jag vill bygga och jag vill bygga mitt liv på din kärlek. För den viker aldrig. Jag lägger all min tillit till att du står helt. Jag sjunger det en gång till. Jag vill bygga. Jag vill bygga mitt liv på din kärlek. Du är evig Gud. Du är helig Gud. Du har alltid varit och kommer alltid vara. Helig är du Gud. Evig far. Helig är du Gud. Helig Gud. Helig är du. Helig, det finns ingen. Helig, det finns ingen som du. Du har ingen like. Låt mig se dig och förundras. Visa vem du är och fyll mig med ditt hjärta. Led mig vidare att är du Gud. Du är utan like. Ingen kan jämföras med dig. Du är alltings början. Du är alltings slut. Du är alfa och omega. Du är våran framtid och vårt hopp. Helig, helig, helig är du Gud. Ingen är som du. Ingen på jorden, ingen i himlen. Och den här för mig den så är våran bön för våra liv att du skulle kliva in i våran berättelse igen. Att du skulle liksom möta upp oss där på vägen igen som Emmausvandrarna och att du skulle visa igen att du saknar motstycke, att ingen kan jämföras med dig. Så vi ger dig full access om du nu behöver det. Att på något sätt invadera våra liv med ditt liv, att storma våra liv med ditt hopp, att låta ditt ljus bryta in i vårat mörker, att låta din kraft bryta in i våran svaghet.
Jesus, vi välkomnar dig. Kung Jesus, vi välkomnar dig. Den här morgonen så ber vi att du skulle kliva in i centrum av allt, att du skulle bli våran kärna och våran stjärna, att du skulle förflytta dig själv från liksom ytterkanten där vi har en tendens att skjuta ut dig till centrum där du behöver vara för att allt ska vara väl i våra liv. Jesus, vi välkomnar dig. Jesus, vi välkomnar dig. Helig, ingen är som du. Helig, ingen är som du. Ingen är som du. Ingen är som du. Säger jag. Ingen är som du. Ingen är som du. Ingen är som du. Du är allt vi vill ha. Att ditt ord skulle få bli levande idag. Att gamla skrifter skulle få nytt liv i det här ögonblicket på grund av att ditt ord är levande och verksamt. Vi ber att du skulle tala till oss, att ditt ord skulle få vara mat och näring för oss, men att det också skulle få vara till hopp, till riktning och till sändning. I Jesu namn. Amen. Amen. Varsågoda och sitt. Ni som är här och ni som är hemma. Alfred heter jag, för er som inte känner mig. Jag är en av pastorerna i den här kyrkan. Och väldigt, väldigt, väldigt roligt att vara tillbaka. Jag smygstartade lite förra veckan, ledde möte med totalt 7 minuters insats och var helt slut resten av dagen sen. Det är... Så det tycks bli när man åker på det här eländet som cirkulerar just nu. Men nu är jag frisk och hyfsat stark. Och igår tog jag mitt första dopp för säsongen. Kan låta som att jag är en väldigt friskus, men vi hyr ett litet torp ute i skogen utan el och utan vatten och utan det mesta egentligen. Men det finns en damm. Och jag har köpt mig på sådana här vadabyxor, sådana här gröna byxor. Och Helen filmade när jag hade dem på mig igår. Och det såg liksom ut som att baken började vid knävecken någonstans. Och gick ända upp på ryggen. Det var inte så smickrande. Men det är inte därför jag har dem, utan jag har dem för att rensa lite i den här dammen. Och för att jag tycker det är roligt att handla. Det är kanske mest för att jag tycker det är roligt att handla. Så jag tog på mig mina vadabyxor igår och så gick jag och plockade lite vass och sådär. Och sen så finns det en liten ö ute i dammen. Den är inte så liten, utan den är typ 700-800 kvadrat stor. Så ute på den här ön så tog jag barnen över axeln, så satte jag ut barnen på ön en efter en. Och så bar jag tillbaka dem efter att vi hade fångat lite salamandrar. Och sen så tog jag Jona, våran yngsta, ett varv till. Så jag satte honom på axlarna och så började jag gå längs dammen. Men den är grävd med grävskopa, så botten är inte så jämn. Så helt plötsligt blev det liksom en meter djupare än vad det var alldeles nyss. Och så vällde vattnet in i mina vadabyxor. Och så skrattade Helen på ett förtjust sätt som jag aldrig har hört henne skratta innan. Det finns på film. Swishar man mig 25 kronor så skickar jag filmen till er. Det är för att finansiera de här vadabyxorna. Bra! Nu ska vi ge oss in i dagens predikan. Är ni med? Så Hebreerbrevet 11 från kapitel 13, och det som har hänt precis innan vi kommer in i texten, det är att brevets författare har liksom på något sätt staplat upp alla trons hjältar.
alla, vet, Abraham och hela gänget finns omnämnda och på vilket sätt de är föredömen för oss i tro. Och så kommer vi in i vers 13 och så står det så här: i tron dog alla dessa utan att ha fått det som var utlovat. Men de hade sett det i fjärran, hälsat det och bekänt sig att vara gäster och främlingar på jorden. De som säger så visar att de söker ett hemland. Hade de tänkt på det land som de lämnat så hade de haft tillfälle att vända tillbaka dit. Men nu längtade de till ett bättre land, det himmelska. Och därför skäms inte Gud för att kallas deras Gud. För han har berett en stad åt dem. Vi pratar mycket om identitet. Som församling här så pratar vi mycket om vilka vi är i Kristus. Min telefon vibrerar hårt i fickan. Jag har fått 3 swishbetalningar än så länge av skadeglada människor som vill se den här filmen. Det blir pizza idag när barnen kommer hem, pappa. Det blir pizza idag när pappa kommer hem, barnen. Åt det hållet skulle det ju vara. Ja, vi ser. Vi pratar mycket om vår identitet, om sanningen, om vilka vi är. Som hjälper oss att förstå hur jag ska se på mig själv, min omgivning, mitt arbete och min vila. Det Bibeln säger om mig blir en sanningsspegel som berättar för mitt ibland förvirrade tillstånd om vem jag verkligen är. Och i olika säsonger så betonar kyrkan olika aspekter av våran identitet. Anden lyfter liksom fram olika hemligheter i olika säsonger. Väldigt ofta som ett motgift mot den rådande tidsandans brister och lögner. Vi lyfter fram att vi är söner och döttrar. Älskade och önskade av Fadern. Vi pratar om att vi är konungsligt prästerskap, inbjuda att medråda och att göra tjänst inför kungen. Vi pratar om att vi är heliga. Syndare är vem jag var. Syndar händer att jag gör, men på grund av Jesus är jag helig. Inte av egna meriter utan på grund av Kristus och ingen annan. Men en facett av vilka vi är som vi inte nämnt så mycket de senaste decennierna på grund av, antar jag, vårt relativa välstånd och vår välgång är denna som texten lyfter fram, att vi är gäster och främlingar. Och jag tänker att det är någonting som vi ska liksom riva lite i och slita lite i några minuter den här förmiddagen. Historiskt sett har det varit ett fundament i den troendes självbild och i kyrkans kollektiva beskrivning av sig själv. Att vi är gäster och främlingar. Medvetenheten om att livet, vare sig det just nu är fantastiskt eller hemskt, hoppfullt eller skrämmande, glädjefullt eller sörjande, är ett par rader i boken om vilka vi är. För vårt hemland är himlen. Vårt hopp är Kristus och merparten av vår berättelse kommer att skrivas i evighet. Jag tänker att vi ska bara ta några minuter och så rota lite i de här 2 orden, i de här liksom 2 beskrivningarna av vad vi är. Den första är att vi är gäster. En gäst är någon som kommer på besök, eller hur? Det är någon sorts grunddefinition av gäst. Gästen är oftast inbjuden och välkomnad. Men på landet där jag kommer ifrån, hemma på min gata i stan, i Vargön, där kan man få besök spontant. Jag förstår att det kan låta märkligt och nästan lite skrämmande för en del att det plötsligt liksom ringer på dörren. Utan att man har bestämt det en vecka i förväg och när man öppnar så står det någon där. Kan ni tänka er liksom vilket kaos? När jag låg hemma och var krasslig så var Jenny Olofsson så snäll så att hon åkte och köpte lite matkassar åt oss. Och så kom hon och levererade det med liksom plasthandskar och hela konkarongen. Och när hon kom med dem så passerade hon våra rosévinstanter som vi har hemma på våran gata i stan. Vi har ett gäng damer som gärna sitter i solen på bänken utanför oss. Och om man sett bänken utanför oss så vet man att det inte är så mysigt. Men det är sol där.
Och så möts grannarna liksom, och så har de med sig sin box. Och så sitter de och dricker lite rosévin. Och så passerar de Jenny och så undrar de liksom vad det är hon sysslar med. Hon säger att jag ska lämna mat till några kompisar som är sjuka här uppe. Ja, usch, det, och det, sådär, usch vad hemskt. Och hälsar dem och sådär. Och så gick det någon dag och så blev det påskafton och så ringde det på dörren. Och så stod våran, och du vet jag fick den här Stockholmspaniken. Jag har ändå bott här i 6 år. Vad är det som händer? Vad är det här? Vem vill mig något? Det är nog Jehovas vittnen. Nej, men ni vet de här grejerna som man tänker. Och så öppnar jag dörren och så står våran grannfru där. Och så har hon köpt ett par påskägg till barnen. Och så säger jag, tänkte att ni kanske inte kommer ut så mycket. Så jag köpte de här åt er. Jättefint, en liten bara gest av omtanke. Men för det mesta är det ändå så att en gäst är någon som vi har bjudit in, eller hur? Någon som vi väntar. Hela den här andra spontangrejen får ni som lite mer inbitna stockholmare gärna testa. Men jag tar inte ansvar för följderna. Men gästen går förr eller senare vidare, eller hur? Den stannar inte permanent. Alla har en kompis som inte riktigt kan läsa signalerna när det är dags att gå. Vårat hemliga vapen hemma är att Helen har en röd morgonrock och en tandborste. Och när morgonrocken är på och när tandborsten börjar gå, då brukar till och med liksom den mest inbitne liksom verklighetsförnekaren plocka upp att nu är det nog dags att runda av kvällen. Man får liksom utveckla lite sådana trick hemma. Men vi har alla haft den känslan, du vet, när vi har stannat lite för länge, eller hur? Vi har några kompisar som heter Hanna och Henrik. Som vi brukar åka hem till när vi är och hälsar på i Vargön. Och ganska ofta så liksom går vi ut och sätter oss i bilen. Det är dags att åka hem. Och innan vi har backat ut från uppfarten så är hela huset nersläckt. Och de har gått och lagt sig. Och då vet man liksom att vi kanske pushade det lite hårt. Men gästen är, oavsett hur välkomnad och önskad, ändå hemmahörande någon annanstans, eller hur? Som på Jesus troende är vi gäster. Vårt hem finns någon annanstans. Det betyder inte att vi är rotlösa. Det betyder inte att livet är en meningslös parentes. Vi lever fullt ut. Vi älskar, sörjer, skrattar och gråter. Men ständigt vilandes över att vårt hem är i himlen. Oavsett vad som händer och sker så är min framtid säkrad. Vi är gäster. Det andra texten säger till oss är att vi är främlingar. En främling är någon som skiljer sig från den lokala folkmängden. Är ni med på den tanken? Främlingen definieras av sin omgivning. Du kan inte vara främling hemma, du måste vara någon annanstans för att vara främling, eller hur? I främmande land, i främmande kultur, i främmande situation blir vi främlingar. Att vara främling är att vara annorlunda. Ibland får kyrkan dåligt självförtroende och grips av en iver att bli precis som sin samtid. Men sanningen är att vi är ett annorlunda folk. Annorlunda är inte, vänner, samma sak som konstig. Det finns inget egenvärde i att sträva efter att bli excentriska. Men vi är ett annorlunda folk. Inte på grund av hur vi för oss utan på grund av vart vi har vårt hem. Och i vissa översättningar, och när man kollar in den engelska bibeln så översätts samma ord till pilgrim. Gäster och pilgrimer, och jag tänker att det är ett ord som rymmer liksom en vinkel till på det. Liksom en facett till, för pilgrimen är på genomresa. På väg mot det heliga, men för pilgrimen är resan en del av målet. Vi är på väg mot Jerusalem, och då menar jag inte att vi liksom har bokat in en resa i oktober igen med Jorge och Rosa till Jerusalem, utan vi är på väg mot det himmelska Jerusalem. Men det gör inte heller resan poänglös. Det berättar bara för oss att oavsett vad vi möter, oavsett vad vi genomlider, så är målet för resan värt färdens mödor. För vi är på väg någonstans. Och jag tror att i krisens fotspår, att anden på något sätt igen lyfter vår blick mot himlen. Inte som
eskapism. Ett krampaktigt blundande för allt runt omkring oss, utan snarare som en katalysator för hopp här och nu. För vilket folk förmår att le med värme mitt i oron, tala frid mitt i stormen, trösta den som sörjer och ge trygghet åt den som är rädd. Det folk som vet att himlen är hemma. Och med den tonen ljudande inom oss så blir vi också ett folk som låter himlens sång ljuda in i oro och rädsla. Inte som ett krampaktigt försök att hålla musiken igång medan båten sjunker, utan som vilan och livets sång som bara kan ljuda över gäster och främlingars läppar. Vi har sett någonting annat. Våran själs ankare är innanför förlåten, i det himmelska, i det eviga, i det som inte kan rubbas eller skakas. Insikten om att vi är på genomresa är det som hjälper oss att leva i det själsliga skoskavet av det som uteblev. Vi har en hög bekännelse. Vi väljer att be modiga böner och vi längtar efter att se Guds rike bland oss. Men om den känslomässiga natten sänker sig över oss så rasar inte korthuset. När livet gör ont så imploderar inte tron. För grunden i mitt hopp vilar inte i vad Gud gör här och nu. Mitt hopp vilar på vissheten om att mitt hem är himlen. Att han kommer bota all sjukdom och torka varje tår. Eller kanske ännu snarare att han redan har gjort det. Det är bara att jag har inte sett pappret med datumet på när det skedde. Även om han redan har klivit in i min berättelse i ett större perspektiv. Vi ber, tror och hoppas på att allt ska bli väl här. Men när turbulensen slår till och allt tycks skaka så står vi ändå stadigt på klippan Kristus och det verk han redan har gjort. Vi är gäster och främlingar och det är goda nyheter. Det är goda nyheter för oss, för det betyder att jag behöver liksom inte piska fram någon sorts hopp. Jag behöver inte sjunga lite högre. Jag behöver inte ta i lite mer. Jag behöver inte be lite längre. Jag behöver inte lyssna lite mer, utan jag behöver bara fästa min tro på att allt redan är klart. Och från den vilan så sjunger jag. Från den vilan så stannar jag upp inför hans ansikte. I den vilan så kan jag vara närvarande här och nu. För det som pågår är inte mitt hem. Det som sker runt omkring mig är inte det som jag bygger min identitet på. Jag är en medborgare i ett annat rike. I mitt pass så står det inte längre svensk, utan till himlen hörande, på Herren troende. Vi är gäster och främlingar, och för den här staden är det goda nyheter. När vi har vår vila i att himlen är vårt hem så förmår vi att vara hopp på genomresa. Jag har en kompis som heter Urban som brukar säga att vi är på väg mot Jerusalem. Vi är på väg mot Jerusalem. Idén om att oavsett vad som händer och sker just nu i våra liv så har målet inte förändrats. Destinationen har aldrig skiftat. Det som vi på något sätt har blicken fäst på är allt jämt himlen, och därför så kan vi vila i det hopp. Även om det är turbulent runt omkring, även om det gör ont, även om vi sörjer. För vi vet att det här är några rader i en väldigt stor bok om våra liv, där merparten alltid kommer fortsätta skrivas på andra sidan om evigheten. Och jag tror bara vi behöver påminna oss om det ibland. Det blir väldigt lätt att vi har liksom en tendens att förväxla uppdraget med hemmet. Vårt uppdrag är att vara med och bana väg för himlen på jorden.
Men målet för våran resa är himlen. Och den resan kan liksom ingen ändra kursen på. Den resan kan ingen bromsa upp. Den resan klickar på och tickar på som en klocka. Inte liksom med någon sorts rädsla över att snart är allting över. Utan med en vila i att snart ska jag få se honom som han verkligen är. Snart ska jag få se honom. Och därför kan min själ vila. Därför kan jag finna ro. Därför kan jag slappna av. För det hänger inte på mig. Det hänger inte ens på att Gud ska göra någonting som jag på något sätt ber fram. Allt är redan gjort. Allt är redan färdigt. Mitt hemland är himlen och dit är jag på väg. Jag är en gäst och en främling. En pilgrim på genomresa. Bärare av hopp för min sång. På något sätt stämmer in i det som redan pågår. Tillsammans med alla de heliga från alla tider så sjunger vi. Men jag får vila i att jag är en gäst och jag är en främling. Så vi ska gå vidare i den här gudstjänsten. Och när vi gör det så får vi liksom förkroppsliga det här på ett jättevackert sätt. På ett jättefint sätt. Vi ska få fira nattvard tillsammans. Vi ska få liksom redan nu ta del av den måltiden som vi en gång ska få äta med honom. Det blir någon sorts verklighetsterapi mitt i den krisen som nu råder. Att bordet står där bordet står och brödet är vad brödet är och vinet gör vad vinet gör. Och vi tar del i det som en profetisk handling av att det här är ett ögonblick i en större berättelse. Och när vi får tag i den större berättelsen så betyder det inte att vi flyr ifrån ögonblicket utan att vi förmår att ta något av det som vi anar och ser och låter det bli till hopp in i den situationen som råder. På grund av att vi har blicken fäst på himlen så förmår vi att bära hopp in i det kaos som råder. Vi ska göra så att vi ska tillbe tillsammans. Och sen ska Paul leda oss i nattvard. Men ska vi be innan vi går vidare? Så Jesus, vi tackar dig för att du är vårt hem. Vi tackar dig för vilan i att det här aldrig har hängt på oss. För att det här aldrig har varit en säsong som vi ska liksom kämpa oss igenom, som vi ska ta oss igenom. Det är en säsong som du redan har lett oss igenom på grund av att vårt hem är någon annanstans. Och därför så ber vi för dem som just nu på något sätt lever med en invärtes diskrepans mellan det Bibeln säger att vi är och det jag känner att vi är. För så kan det vara ibland. Att okej, vi är gäster och främlingar. Jag har mitt hem och mitt hopp någon annanstans. Men det känns verkligen inte så. Herre, vi ber att du skulle kliva in i de människornas berättelse. Jag ber att du skulle kliva in i min berättelse igen. Och att du på något sätt skulle berätta någonting större. Att du skulle måla någonting vackrare. Att du skulle låta oss blicka in innanför förlåten och se det. Som ligger framför oss en skymt av någonting annat. Så vi vet vilket härlighetshopp du har kallat oss till. Så vi vet vilken framtid du har kallat oss till. Så vi vet vilken frihet, vilken tröst, vilken läkedom, vilken glädje det finns i att en dag ska jag få se honom ansikte mot ansikte. En dag ska jag få möta honom och på grund av det så kan jag redan nu tillbe mitt i omständigheterna. Vi ber så i Jesu namn. Amen.
Den morgonen är mörk och stjärnor föll, när världens frälsare blev slagen. Han hängdes på ett kors, hans blod rann ut för oss, förbannelsens bördor bar. Ett sista andetag, då himmelen så var, Guds egen som blev lagd i mörker. I graven kamp och strid, mot döden fördes fri, då ondskans makt för evigt krav. Sjunger halleluja, sjunger halleluja.
uppstånden. Han lever idag, han lever idag i evighet, i evighet för evighet så står Jesus seger och fullbordad. Och i tiden, i nuet, så får vi bereda rum, ge rum för ett nedslag av evigheten rakt här och nu. Jag vet inte om du har känt dig som en riktig främling någon gång. Jag och min fru har ett sånt tillfälle som vi återkommer till ibland. Det var när vi var i Singapore. På jorden runt resa, kommer med våra backpacker, hela den tunga banan. Så är vi i Singapore och åker tunnelbana. Och där, huvudet högre än alla, ganska mycket blekare. Så man känner man så här, vad gör vi här? Allt ser ut som hemma, men vi är främlingar. Så vi var på väg och skulle besöka en kyrka, hade vi tänkt. Så vi hade tagit oss igenom Singapore och det var varmt och svettigt. Och så skulle vi fram till den här kyrkan och så är bara kyrkan helt stängd. Det är gallergrindar, det är liksom, finns inte någon ingång. Och vi har liksom tagit oss igenom hela Singapore där och bara, svetten bara rann. Och jag bara kände mig främling och utestängd. Och mitt i den situationen, när vi står där, vi tittar på varandra, vad gör vi nu? Så hör jag, du kommer inte tro det är sant, men det är sant. Då hör jag mitt namn ropas. Paul! Och jag bara, vem är det? Ja, herre Jesus. Nej, det var en människa som ropar Paul. Och så ser jag en singaporean där som ropar mitt namn. Och det är så här, för några veckor tidigare så har jag mejlat någon via någon som hade en kontakt i den här församlingen. Och han var ute på lunch. Och såg att det står några främlingar utanför kyrka. Och han räknade ut någonstans att vi skulle komma den dagen ungefär. Så när han ser våra ansikten där så tänker han, det där kanske är Paul. Jag har aldrig blivit så glad att någon kunde mitt namn och visste vem jag var ungefär. Och han öppnar, nu det här blir bara bättre och bättre, öppnar dörrarna för kyrkan. Där inne i kyrkan, lyssna nu, där fick vi lägga av våra bördor. Och det var liksom ryggsäckar så här stora. Och vet ni vad han säger? Är ni hungriga? Låt oss gå och fixa lite mat. Ni ser ut att behöva lite färdkost. Utan att förringa och förenkla för mycket. Men det här är färdkost för oss som är främlingar, pilgrimer. Vi är på väg någon annanstans. Vår slutdestination var inte Singapore. Vi skulle jorden runt. Men någon mötte oss där. Han kunde mitt namn, han kunde vilka vi var, han bjöd in oss. Han lät våra tunga bördor få vila och han gav oss mat att äta. Där är vi nu. Jesus, han känner dig vid namn. Och vi får stanna upp på vår resa och erkänna att vi behöver bli styrkta och vi behöver hopp, tro, kärlek här och nu. Och det vi ska göra nu... För en del av er som tittar, ni är vana vid det här. Ni har firat nattvard många, många gånger.
Och känner du dig trygg med hur vi brukar göra? För det finns en viktig poäng för oss när vi gör nattvard. Det är att vi igenkänner vad det här står för. Det finns en poäng att igenkänna. Det här är inte en vanlig måltid. Det här är att gå tillbaka till centrum av allt egentligen. Korset, försoningen. Det är liksom epicentrum i världshistorien. Epicentrum i hela universum. Och där det har med det brutna brödet och det vinet som vi dricker, som symboliserar, talar om och förkunnar Herrens död och hans igenkommande. Så om du som känner dig trygg med det här, du får gärna pausa eller stänga ner den här gudstjänsten nu. Och ni i hemmet där med familjen eller med dina vänner får gärna fira nattvard. Vi kommer läsa här nu från första Korintherbrevet 11 och vers 23-26. Gör gärna det i så fall om ni vill göra det själva hemma. Dela brödet. Jesu Kristi kropp för dig utgiven. Eller Jesu Kristi kropp bruten för dig. Brukar vi säga när vi delar och igenkänner att det här står för Herrens kropp. Jesu Kristi blod för dig utgjutet. Eller Jesu Kristi blod som rann för dig. Så igenkänner vi att det här är att bjuda in Jesus i våra hem, i våra liv. Och att vi får del av bröd och dryck. Färdkost som påminner oss om vårt hemland och vart vi är på väg. Vi påminner oss om vad han har gjort. Och vad han gör och vad han kommer att göra. Så jag läser ifrån första Korintherbrevet som sagt. Jag har själv tagit emot från Herren, säger Paulus, vad jag har fört vidare till er. Att den natt då Herren Jesus blev förrådd så tog han ett bröd. Han tackade Gud och han bröt det. Och sa, det här är min kropp som blev utgiven för er. Gör detta för att minnas mig. På samma sätt tog han bägaren efter måltiden och sa, denna bägare är det nya förbundet i mitt blod. Så ofta ni dricker av det, gör det för att minnas mig. Så ofta ni äter detta bröd och dricker denna bägare, förkunnar ni Herrens död och lyssna, tills dess att han kommer. Han kommer tillbaka. Han kommer för att möta oss i skyn. Det är det som är vårt hemland, det som är vårt medborgarskap i honom. Det är den framtiden vi kommer att möta. Så tänkte jag att vi ber Fader vår tillsammans. En del av Fader vår, precis efter vad jag säger, Herre, giv oss idag vårt dagliga bröd. Så kommer det, förlåt oss våra skulder eller synder. Och hjälp oss att förlåta dem som står i skuld till oss. Jag tänker att det är ett bra tillfälle att bara säga, Herre, förlåt mig för det som jag har gjort fel, det jag har syndat i ord och gärning och i tanke. Rena mig idag och hjälp mig att förlåta om det är någon som din nästa har gjort mot dig, eller någon har sårat, skadat eller gjort något ont mot dig. Så ber vi om nåd idag, Herre, att förlåta och glömma, att släppa taget och frikänna. Så vi ber Fader vår. Fader vår som är i himmelen. Helgat vare ditt namn. Tillkommer ditt rike. Och sker din vilja. Så som i himmelen. Så på jorden. Och vårt dagliga bröd. Giv oss idag. Och förlåt oss våra skulder. Så som och vi förlåta dem oss skyldiga är. Och inled oss icke i frestelse, utan fräls oss ifrån ondo. Till riket, det är ditt, och makten och härligheten i evighet. Amen. Så långt vi kan göra det nu i den här tiden, så är det förberett. Framförallt har Jesus gjort det klart. Och han har bjudit in dig till att äta och dricka. Att påminnas om hans seger. Så varsågoda i hem och hus, överallt, ni som, även om du sitter i din ensamhet, kanske särskilt om du sitter i din ensamhet, låt Jesus ansluta. Låt han få möta dig som har mött Emmausvandrarna, dela brödet med dig och öppna dina ögon och ge dig kraft för den vägen som du har att vandra. Så Guds frid över dig
och din arbetsvecka, den veckan som ligger framför. Vi har gudstjänst nästa söndag igen. Hoppas att vi kan ses då. Men ha en fin stund tillsammans i hemmen nu. Vi firar nattvard här i kyrkan, vi som är här. Gud välsigne dig och tack för att du har varit med. Om det är så att du vill att vi ber för något särskilt eller behöver något, så har du våra kontaktuppgifter i den avslutningsbilden som kommer. Du hittar oss också på vår hemsida och via Facebook. Så kontakta oss och gör vi vad vi kan för att hjälpa dig. Ha det så gott nu. Hej då.